befinner mig en liten bit ifrån fritidsparken i Ystad, där det om en liten stund inleder firandet av den svenska nationaldagen. På kultur- och utbildningsvägnar vill jag hälsa er varmt välkomna till firandet av Sveriges nationaldag och svenska flaggans dag. Sedan 1983 är svenska flaggans dag officiellt Sveriges nationaldag. Det ansågs att om man gör nationaldagen till en helgdag skulle det vara ett sätt att visa att nationaldagen är värd ett större utrymme än den hade när den var enbart flaggdag. Kära Ystadbo, idag firar vi Sverige, vår nation och den svenska flaggan. En dag då finns anledning för oss alla att vara både glada och stolta. I Sverige har vi haft en obruten tid av fred i snart 200 år. Det gör att vi är ganska unika att fått den möjligheten att bygga upp vårt land under fredliga förhållanden och kunna leva i fred med våra grannar. Andra folk i världen har inte haft lika lätt utan har under många långa år kanske plågats av krigets fasor. Europeiska unionen bildades efter andra världskriget och firar i år 50 år. Den tillkom som en direkt följd av människors önskan att slippa krig i framtiden och få leva tillsammans i fred. Därefter avser jag nu att utbringa ett leve för Sverige. Den leve! Hurra! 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 Det var allt från firandet av nationaldagen. Nu får ni ha en fortsatt trevlig kväll.